Okej, nu står vi här igen. Mitt namn är Björn Falkvik och jag sköter livesändningen. Jag står här tillsammans med Rickard Gatarski som sköter texttolkningen och teckentolkningen samt syntolkningen. Så vi kör mycket grejer idag. Kan inte du bara berätta lite grann, hur funkar allting bakom? Allting bakom teorin när det ska funka i alla fall så har vi då teckenspråkstolkning. Det står två stycken teckenspråkstolkar i Örebro och tittar på det här via sån här videochattprogramvara som heter Ovo, ungefär som Skype. Och det gör de för att kunna se det som händer här uppe i realtid. Och sen så teckentolkar de det där, skickas ut i en separat bambusekanal. Och sen integreras det i en speciell flashspelare som vi har utvecklat på WeStream U som heter SignPlayer, så där man alltså kan se teckentolken i bild och flytta runt den och välja storlek på den. Och det tror jag att vi är ensamma om i världen att ha en sån spelare faktiskt. Inte ens Sveriges Television har åstadkommit en sån. Sen har vi då, och det nya med det idag är att vi har kört den här SignPlayer tidigare, men då har teckentolkarna funnits på plats i lokalen. Men nu av olika skäl, bland annat effektivitet, lönsamhet och snabbhet, så är de i Örebro. Sen har vi då live-textning, och det har vi gjort förut också, men nu använder vi en billigare lösning än den vi har använt tidigare som heter, som jag glömt vad den heter. En fantastisk tjänst som kostar en slant och är lite overkill ibland. Så idag tog vi den här enklare varianten CapBlaster, så vi har två stycken skrivtolkar som sitter här och skriver live. Och där hade vi lite problem på slutet här, det har segat ner sig, så det var därför vi inte trodde det skulle bli någon intervju. För tvungen att fixa till det, men nu tror vi att det rockar igen i alla fall. Och vi ska se, jag tittar på Maria här Westin från Svensk Medietext, hon ler i alla fall så det ser ut som det funkar. Therese Thurnen som sitter bredvid säger också att det funkar. Så även live-textning har vi gjort förut, det nya idag, som en billigare lösning, enklare, som fler producenter ska kunna använda här också. Till sist då så kör vi syntolkning, och då står Amika här, eller Amika var det va? Amika, dålig på namn, jag ber om ursäkt för det, står här och syntolk, så hon berättar för dem som är blinda och synskadade då, som inte ser saker som vi andra ser men inte hörs. Och det fungerar också bra. Vi har haft lite problem i eko, så vi har tvungen att göra en liten tillfällig lösning. Vi hoppas på att fila till det nästa gång. Så det är nog världspremiär tror jag idag, att vi kör alla de här tre tillgänglighetsdelarna samtidigt. Och då faktiskt det är lite kul, för vi gör live webb-tv för döva och blinda. Det tycker jag, det är klon. Sen finns det, ja. Nej, jag bara tänkte säga att det roliga med det här är ju också att kunna synka ihop. Alltså vi representerar ju också två olika delar. Liksom, vi kör ju produktionen och du kör liksom din produktion. Men att ändå liksom så här med rätt enkla lösningar, att vi kunde bygga ihop våra precis två parallella arbetssätt och liksom få en fungerande lösning. Jag har ju haft som ambitionen också att alla, för vi gör ju vanliga streamingproduktioner också, men med den här tekniken som jag har hjälpt till att utveckla det, så att alla ska kunna använda den själva utan att vi behövs för att fixa, så att man kan göra så många livesändningar som möjligt, tillgängliga som möjligt, med till så låg kostnad som möjligt. För sen finns det ju också, om man tar bara textningen, så ser väl jag liksom någonstans också i framtiden att det finns ju en annan form av tillgänglighet som är av intressant, är att när tjänster som till exempel Google Translate kommer i kapp och man kan realtidsöversätta en textning och få det liksom på flera språk. Absolut. Plus att när man har texten så blir det ju sökbar. Alltså i termer av sökmotoroptimerade webbvideotjänster så är det ytterligare en poäng där med att jobba med textning. Och även syntolkning så att säga. För jag följer ju väldigt många live eller videoinspelningar av konferenser som den idag. Fast jag tittar källan på videoinspelningar. Jag har inte till att sitta framför datorn tre timmar, utan jag cyklar eller går eller åker kommunalt. Bildradio. Bildradio, precis. Och då att få en syntolkning som man kompletterar, som jag har hört Amika då flera gånger då, läsa upp vad som står på PowerPoint-bilden. Det är enormt värde för även för mig som ser hyfsat. Okej. Okay. Yeah. Jag hade inget mer att prata om nu, så att vi skulle vara lite pausshow. Så. Ja, det har vi pausshowat där, tycker vi. Ja. Vi kommer starta om livesändningen, bara för att få en ny fil. Och, så vi är tillbaka om ett ögonblick. Så tack så mycket för att ni tittade, och så fortsätt titta. Tackar, tackar.